Jag valde media för att jag ville ha en kreativ men också seriös utbildning. Och sen har jag alltid gillat att fotografera och filma, så att då blev media bäst för mig helt enkelt. Jag valde då media för att det är ett högskoleförberedande program. Och jag älskar media i all slags form, så det passade mig. Fördelen med estet media är att det är högskoleförberedande. Men det tilltalar mig för att jag får en teknisk utbildning utöver de vanliga ämnena. Vi får främst lära oss grunderna i tekniskt filmskapande. Hur fotografering och grafiskt arbete, och att det är så mycket mer. I årskurs 2 åkte vi till Stockholm på studieresa och besökte SVT och TV4 för att få en större inblick på hur det fungerar i medievärlden. Jenny Nyströmskolan, som jag tycker är en väldigt öppen och bra skola, för att man kan vara där man är.